Husqvarna never, Yamaha ever. Skönt. Fan vad, ja, alla där är jävla. En god vänster. Jag är man. Kan komma efter mig idag, alltså står då. Ja, han står i garaget. Ja. På höger sida. Jag blockar här, officer. Oj, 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 han är där inne. Ja, vad fan var han helt jävla blind där. Ah, fucking hell, de tog på varandra vid deras. Vi har flaggen, tar dem upp fullt nu. Nej, han var inne vid B också. Shit. Du måste se klart. Snyggt. We got one more left. Jag tar upp honom. Han är inne i den där. Han är hos dig. Oh shit! Get owned, motherfucker! Stabil kamp. Jag vet inte vad han satt och tittade på mig. Maj! Device location confirmed. Get moving! Nej, gick han inte. Ni är i garaget, fuck! Höger sida eller vänster? Ja, precis. Höger sida. Ja, de är längst vänster bakom. Kimgon Sal tog på en alltså, jag är ute igen. Har vi en kvar? Ni. Böjta, det var inte så roligt att köra MK2. Ja, det är snyggt. Oj, oj, oj. Ken! Alltså, vilken noob som kör värmesikte. Ja, fan, jävla. Ja, var det du? Jävla noob. Var det du, Malik? Oj, sorry, boo. Nej, det var rätt fan. Han verkar inte så bra, han. Nej, fy fan vad många de var i mitten. Tre stycken gick i mitten. Planted. No, slip. Almost. El boost. Mafia-båtar i kolat stad. Level 9. Men satan vad han har spelat den killen. Han är så stämmer över alla. Total level eller? Yes. Jag kommer att granna från Spalsen. Spalt över där. För att spela. Stannad. Sprang tankbilen här, vi ser.
Nu köpa tar jag allihopa. Han kommer att springa runt där. 200 jävla kilometer i timmen. Torbo. Fuck. Switch inside. Cyber attack. Sniper attack. Yes. We are playing sniper attack. Get the device. Let's go team. Kommer granaten. Där var de. Ja, jag tar han. Jag tar han. Jag tar han. Kommer in där. Jag tror nästan. Han kommer läsa den i bomben nu. Finns det en kvar där inne? Ah, han är nästan död vid flygplansläken. Ja, det är som en armast garage bredvid, bla bla bla. Kan inte förklara. Där är han, ja. Precis där var han. Exakt, flöjtplans jag menar. Bra då. Ja, det gjorde vi rätt så bra, tycker jag. Se om de blir här, jag bara skriver GG. Hinner jag då?